De skickades tillbaka till krig, förtryck och så vidare, förföljelser. Men i tidningarna ser det ut som det är väl bara helt naturligt. De ska skickas ut. Minst 50 kosovoalbaner dödades igår i den värsta massaken hittills i Kosovo. Det är civila som har dödats. Många har avrättats. Det är kvinnor, det är barn, det är gamlingar. Många har skjutits i huvudet med nackskott på kort håll. Samtidigt når nu en ny flyktingvåg Sverige. Det är som ett mönster som går igen. Att myndigheter och massmedia målar upp främmande människor som något farligt och hotfullt. För 100 år sedan var det tydligt vad hotet bestod i. De främmande rasernas utbredning skulle leda till den vita rasens undergång. Så säger ingen idag. Men ändå verkar rädslan leva kvar på redaktioner och departement. Fastän ingen längre minns varför vi är rädda. Rasismen är inte död för att ingen längre säger ras. Och varje gång bilden av hotet kablas ut så kan man vara nästan säker på att något otäckt snart ska inträffa. Branden blossade upp i flyktingförläggningens källare och spred sig sedan upp i fastigheten. 3 av dem som befann sig i byggnaden ska ha hoppat från 4 meters höjd för att undvika elden. En kvinna dog i ambulansen. De perioder när medierna har gestaltat flyktinginvandringen som ett hot, som något som framkallar kaos, som någonting som kostar oss väldigt mycket, så får vi också den här typen av attentat väldigt snart. Människor känner, unga pojkar ofta, att vi får ta så att säga lagen lite i egna händer här, för våra myndigheter klarar inte att få stopp på det här hotet. Utan vi kastar in en bomb så visar de att vi vill inte ha dem här. 15 familjer som redan flytt kriget i det forna Jugoslavien väljer att flytta igen. De skrek och de kastade sig och sa jävla svartskalle och ni måste flytta härifrån och sådär. När jag var i Jönköping så tänkte jag att det här är ju ändå länge sedan. Rasistiska lynchmobbar är väl trots allt ett avslutat kapitel i svensk historia. Men på 90-talet började historien upprepa sig. Och likheten med det som hände i Jönköping ger mig kalla kårar. Vi säger god morgon till Camelia Lambadi och Jannica Lambadi också. Vad var det som hände? De började stå där och säga saker och ting som för att lampa in. Vad sa de för någonting? Svartskallar, negrer och hem. Så kom ungefär 20 stycken från vänstersidan och 20-30 stycken från högersidan. Mm. De är bevapnade. Beväpnade med vad? Med olika tillhygg. Det gick så fort allting. Trots 17 tidigare anmälningar från familjen Labadi om trakasserier så anser polisen att bråket i påskhelgen inte kunde förebyggas. Det var åtminstone en kriminalpolis som sa att det är oerhört mycket svårare för honom att ha tilltro till utlänningar just för att de är utlänningar. Alltså, de kan verka trovärdiga men man vet inte det eftersom de är utlänningar. Vad är du rädd att de ska göra? Att de ska spränga hus i luften. Trakasserierna fortsatte och familjens värsta farhågor blev snart verklighet. Så här ser familjen Labadis hus ut idag. Allt har förstörts. Vad kommer ni att göra nu då, tror du? Flytta härifrån. Ifrån Vålberg? Mm. Det känns så overkligt. Vi hade 2 kattungar. Deras mamma sprang bort, men de är nog uppbrända nu. Flydde från 6-dagarskriget, då var jag 8 år. Men det här var värst. För det var ju krig. Det var inte liksom... Det var ju... Hela jordanska befolkningen där. Men det var ju bara mot oss.
Sanningsrörelsen var ett insiderjobb av USA. Ja, den här trädet var precis framför entrén. Faktiskt. Den stora entrén. Där. Den hade redan blommat ut. Mm. De lyckades köra bort det härifrån. Mm. Det är inte bara de, liksom. Det är med hjälp av myndigheterna. Det är med hjälp av polisen och åklagaren och all de här stora. Vi var ju som på flykt från vårt eget hem. Jagade. Mm. Var stod ni när det brann? Vart vi stod? Mm. Det är det nu. Det jag kommer ihåg, det är ju när det brann. Mm. Annanstans en gråter när jag tänker på det. Och du öppnar dörren här. Mm. Nej. Jag hoppas aldrig får uppleva något dylikt. Vad säger man till varandra? En sån... Nej, vi pratar inte. Mm. Annat med. Det är ingen som säger någonting. Det är tyst. När forskaren Ulla Rantakeiso undersökte bakgrunden till händelserna visade det sig att familjen Labadi inte var de enda i Vålberg som drabbats. Det vi upptäckte, det var att ända sedan slutet på 80-talet så hade det pågått systematiska, rutinmässiga, rasistiska trakasserier av invandrarfamiljer. På bara några år hade 13 familjer tvingats iväg från Vålberg. Men den historien kom aldrig upp på löpsedlarna. Och istället sprider myndigheterna en helt annan bild av vad som hänt. Bråken vid invandrarfamiljen Labadis villa i Vålberg i påskas handlade inte alls om rasism. Det sa åklagaren när rättegången inleddes idag. Enligt din åsikt så är det här inget rasistbråk? Nej, det är det inte. Och det är du väldigt bestämd? Ja, det är. Alla som har deltagit med bråken är inte rasister. Det finns anledning att betona det. Och Vålberg är inget rasistiskt fäste i Värmland. Jag tror inte på en konspiration i det här fallet, utan jag tror att det uppstår ett slags samstämmighet väldigt snabbt mellan olika myndigheter. Att vi måste tona ner det här till varje pris. Och då finns också den ideologiska ingrediensen i det hela, att svenska staten länge har påstått att det finns ingen rasism i Sverige, men det finns 2000 personer som är rasister. Men för övrigt så finns det ingen rasism, utan det finns en rädsla för det främmande kanske och så. Jag tror att det finns en primitiv rädsla för det okända hos en del människor. Jag tror att det är grundat delvis i en självbild som vi har byggt upp sedan slutet på andra världskriget, där Sverige slapp göra upp med sitt rasistiska, antisemitiska förflutna och kunde formulera sig som det moderna, toleranta, frihetsälskande och så vidare Sverige. Sverige är ett öppet och ett tolerant samhälle. Grumliga rasteorier har aldrig vunnit fotfäste. Men det är väl uppenbart att rasismen har fått fotfäste i det svenska samhället? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Rasismen är något som skapats av gårdagens makthavare, men som dagens makthavare inte vill kännas vid. Men det går inte att blunda bort något som format Sverige under 300 år. Rasismen har varit en del av samhällsbygget. Den har spridits av vetenskapsmän, lärare och redaktörer. Och den har murats in i väggarna på svenska myndigheter. Det försvinner inte bara för att vi inte låtsas om. Jag håller med han, gubben på Ica i Vällingen. Men ni kom nu till fel kommun. Det här tar jag jävlar. Och du kommer. Jag hamnar filmar hela tiden. Lille jävla AP-jävla. Ska han ha steril om jag får ta den? De tre poliser som uttryckte sig i rasistiska ordalag om ungdomar på Rosengård kommer inte att åtalas för det de sa.
Vi ger oss ut på en resa i valrörelsen Sverige sensommaren 2002. Jag kan säga att muslimerna är de som är oförrättelsevästa. Om jag uttrycker mig lite fult kan jag säga att de är duktiga på att föda mina barn och liksom utnyttja vårt system. Mm. Det som är livsfarligt som är värd idag, det är muslimer. Släpper man in mer sådana, man vet vad det problem i samhället. Det står jag för. Muslimer är ett hot. Det var för knappt 2 veckor sedan som flera flyktingfamiljer attackerades av en stor grupp ortsbor som bland annat kastade sten mot deras fönster.